Fast nu när hon vet att hennes riktiga son är i stan så kommer hon säkert att göra allt för att få tag i honom. Mamma, har du sagt till henne att Peter finns här i stan? Ja, visst. Nej, men om hon får tag på honom då och frågar hur han kom hit och får reda på att det är jag som ligger bakom allting. Oj då, det tänkte jag inte på.